Du kan ta dig till Tekniska museet på flera sätt. Bäst är att cykla eller gå om du kan. Det är jättevackert på Djurgården. Det går bussar som stannar på vägen precis utanför museet. Bara 100 meter från hållplatsen till entrén. Om du åker bil kan du bli avsläppt utanför entrén. Där finns också två stora parkeringsplatser för den som behöver parkera nära och har eget parkeringstillstånd för handikappplats. Det finns en parkeringsplats med många mindre platser, ungefär 75 meter från entrén. Vid entrén tar du rampen eller trappan för att komma in i museet. För att åka hiss ringer du på ringklockan. Då kommer en museivärd med nyckel och hjälper dig. Innanför entrén möts du av personalen i informationsdisken. De brukar ha svarta tröjor med museets namn på. När du ska hem kan personalen hjälpa dig att ringa färdtjänst om du behöver det. Bakom informationsdisken finns garderob och toaletter. Det finns totalt 5 toaletter. En av dem är en större med plats för rullstol eller annat hjälpmedel med hjul. När du är färdig i entrén kan du ta dig genom museet för att komma till Megamind. På vägen dit är det 2 stycken trappor eller hissar att passera. Den första hissen eller trappan tar dig till en stor utställningshall. Här är den andra och sista trappan och hissen du behöver ta för att komma till det plan där Megamind finns. När du är nere på det planet fortsätter du rakt fram för att komma till ett stort öra. När du kommer dit är det bara att gå in i det och passera genom hörselgången så är du inne i vårt Science Center Megamind. Utanför hörselgången finns en taktil karta som hjälper dig att hitta in i utställningen. På kartan finns relief och punktskrift. Den finns även som en liten bärbar version som du kan be att få låna med dig om du behöver i utställningen. Fråga någon av värdarna som har Megamind-tröjor på sig i centralen så hjälper de dig med det. I centralen finns café, toaletter och plats för att sitta ner och ta det lugnt. Det finns många toaletter, varav en RVC och 2 familjetoaletter. Det finns också ett amningsrum och vilorum med höj- och sänkbar brits för den som behöver. I centralen finns det färdigprogrammerade kort du kan låna till vårt informationssystem som finns vid varje installation i Megamind. Standard på läsplattorna är mörk text på ljus bakgrund. Vill du ha informationen i något annat format kan du enkelt byta genom att använda ett färdprogrammerat kort så behöver du inte göra egna inställningar varje gång du kommer till en ny skärm. Då blir det enkelt att få informationen på det vis du vill ha den. Välj kort som passar det format du vill ha. Du sätter sedan enkelt in kortet till högra sidan av skärmen. Behöver du hjälp, säger du bara till någon av värdarna. Du kan välja storlek och kontrast på skärmen, eller få den uppläst i en hörlur som är fäst under skärmen. Du kan även få informationen på teckenspråk, med symbolstöd eller på engelska. På skyltens ram är stationens namn skrivet med punktskrift. Som regel ligger punktskriften på den nedre halvan av varje skylt. Till vänster i centralen har du ingången till de flesta installationerna i Megamind med de olika spåren samla, koppla, skapa, inspiration och framtidslabb. Den taktila kartan visar spåren genom utställningen. Om du vill följa dem så leder en målad väg på golvet dig rätt genom Megamind. Mittlinjen i vägen är taktil. På andra sidan centralen finns vår hinderbana med hinder som du ska ta dig förbi. Längs varje spår i banan finns symboler som du ska försöka komma ihåg hela vägen. När du kommer till slutet kan du kolla hur många du fortfarande minns. Spåren har 3 olika färger. Välj den väg som passar dig bäst. Gul, grön eller rosa. Den gula är framkomlig med rullande hjälpmedel. I museets restaurang kan du ta en paus för lunch eller fika. Restaurangen kommer du till via en gång som ligger till vänster från informationsdisken som du kom till först vid ditt besök på museet. Restaurangen har en uteservering med gräsmatta som underlag. Inne på museet finns ett matsäcksrum där du kan äta medhavd matsäck. På vår hemsida finns det en broschyr som heter Inför ditt besök. I den finns det massor av fakta om du vill ha mer detaljer som adress, sträckor, lutningar och annan info som kan vara viktig för dig när du kommer hit. Vi vill att du ska känna dig trygg när du kommer till oss och hälsar dig varmt välkommen att besöka Megamind och Tekniska museet.